genomför tester av automatkoppel i norra stolpendeln. Det handlar inledningsvis om 4 stycken vagnar som är utrustade med automatkoppel. Det här är ett samarbete mellan Green Cargo, SSAB och Trafikverket. Det positiva med automatkoppel jämfört med vanliga skruvkoppel är att när man kopplar isär det drar man, åtminstone på den här versionen, i en spak så åker vagnarna isär. När man ska koppla ihop det så backar man ihop vagnarna och slår kopplen ihop automatiskt. Det behövs inga buffertar på vagnarna utan drag- och tryckstötar hanteras centralt i automatkopplet. Arbetsmiljömässigt så slipper man den tunga hantering som kommer med skruvkoppel. Testet kommer att pågå i 2 år. Både vi och SSAB ser med stor tillförsikt på den här lösningen som en gångbar framtida lösning som kommer att hjälpa oss mycket i framtiden. Det viktigaste ur projektets perspektiv är att kunna testa kopplen i vintermiljö under de svåra förutsättningarna som kan råda för stålpendeln under färden mellan Luleå och Borlänge. Det är framförallt hur tätningar och gummiartiklar klarar detta klimat som leverantörerna av kopplen är extra intresserade av. Från Trafikverkets sida är vi mycket glada att Green Cargo möjliggör dessa tester under de kommande vintrarna. Green Cargos förväntningar på tekniken är en högre säkerhet, en bättre arbetsmiljö, en högre effektivitet och alla de här fördelarna som tekniken är möjliggörare för. Nu ser vi fram emot att komma igång med testerna av automatkopplen i kommersiell trafik. Det är någonting som vi är först med i Sverige inom EU.